Men jag har ingen toffla på mig. Nej då. Ja. Ge mig min toffla. Min penna. Jag hittade den. Vi går till gången senare. Kom! Det hänger en sladd. Vänta. Sitter du på mig nu? Vänta. Jag ska bara lägga den här. Kunde du komma ramla? Oj, den lossnade. Vänta. Lägg den där. Sen. Men vadå inte popcorn du bakom? Jag ska sitta. Jag sa popcornhuvud. Sitt så på mig.